Ett nytt. Jonna älskar en tampong. Fredag spelning, lördag kanske fest, söndag vet fan. Yeah! Awesome, du kan inte stava. Awesome. Fel, helt fel. Fredag kväll, du ska vara i min säng. Lördag ska du vara under min säng. På söndag ska du ligga i badrummet. Va? Och hänga på toa. Va? Vänta. Du ligger i badrummet och hänga på toa. På söndag ska du ligga i badrummet. Och ligga i badrummet. Gömma dig på mig. Var det läskigt monster? Ja, var det ett läskigt monster. Ett läskigt monster. Hon gillar status. Jonna hälsar en tampong. Fredag kväll du ska vara i min säng. Lördag kväll ska du vara under min säng. Och söndag kväll ska du ligga på andra fjället på mig. What? Har han skrivit till dig tampong? True tampong. Alla vi säger det imorgon i skolan så bara, det tampongen kom nu. Jag kallar det tampong. Nej. Suger upp blod. Men jag är ingen vampyr eller? Köpte nyss en biljett till vad? Haha. Vad skrev han? Vad skrev han? Vad skrev han? Vad skrev han? Det är bra, det för mig. Det var kul. Tjena. Nej, jag är sån tamponger. Jag är ingen tampong. Tjena, Jonas, alltså tampong. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Fuck you. Jo. Va? Jag glömde det. Nej. Sweetheart. Hallå? Oj. Ja, det var tampongen. Vi behöver inte berätta några namn här och vilka som kan vara kallad vad. Det finns folk som tittar på denna. I understand. Stånd ju. Jag stånd ju. Man får faktiskt inte skriva stånd, det är snuskigt. Man är ju sådana som finns på marknaden.